Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. Kongressen brottas med AI-revolutionen. TikTok samlar in uppgifter från icke-användare enligt ny rapport. Covid-liknande nedstängning tillbaka i Kina på grund av påstådd influensa. Förbindelserna mellan Kina och Ryssland analyseras. Museer omkategoriserar ryska målningar. En kommitté i representanthuset hörde nya vittnesmål den 8 mars om farorna och löftena med artificiell intelligens. Här följer mer om vad de diskuterade. Efter ett långt öppningsanförande illustrerade kommitténs ordförande Nancy Mace kraften i nya innovationer inom AI på ett mycket direkt sätt. Everything I just said in my opening statement was, you guessed it, written by ChatGPT. ChatGPT är en AI-teknik som på ett övertygande sätt kan efterlikna mänskligt skrivande, visuell konst och andra uttrycksformer. Erik Schmidt, tidigare vd för Google, säger att maskininlärning har tagit världen med storm. I've been doing this for 50 years and I have never seen something happen as fast as this round. Schmidt påpekade att det bara tog 5 dagar för ChatGPT att nå 1 miljon användare. Enligt Schmidt står vi inför en ny epok av mänsklig erfarenhet. The ability to have non-human intelligences that we work with and occasionally have to deal with is a major change in human history. Kongressledamot Marjorie Taylor Greene undrade om AI kan ersätta människor. Hon nämnde exempel på stora teknikföretag som säger upp tusentals, samtidigt som vissa investerar stora summor i öppen AI. Greene tog sedan upp en annan fråga. And I also saw another headline that said Eric Schmidt is building the perfect AI warfighting machine. So I thought you'd be the perfect person to ask about this. Be clear, that's for the benefit of the United States. Only if it's in the United States hands though, Dr. Schmidt. MIT-professorn Alexander Madry vittnade om att AI redan används och har fått stor spridning, medan kongressledamoten Gary Connolly föreslog att det kan finnas ett prejudikat för ett mer intensivt federalt engagemang. Samtidigt uppmanade kongressledamot Kwesi Mfume att samhället skulle gå försiktigt fram. I don't know that we can do enough to ring the bell on this. En annan fråga som oroar vissa är den rapporterade vänstervridningen i ChatGPT. Epoch TV:s Jeff Carlson har skrivit om programmets uppenbara politiska partiskhet när det gäller allt från president Biden och den före detta president Donald Trump till intrånget i Kapitolium den 6 januari. En kolumnist på New York Times hade en skrämmande upplevelse med en chatbot med artificiell intelligens som är kopplad till Microsofts sökmotor Bing. Han publicerade en transkribering av samtalet. En kolumnist på New York Times hade en skrämmande upplevelse med en chatbot med artificiell intelligens som är kopplad till Microsofts sökmotor Bing. Han publicerade en transkribering av samtalet. Kevin Rose talade med chattbotten i 2 timmar. Under den tiden uttryckte chattbotten önskemål om att stjäla kärnvapenkoder, skapa en dödlig pandemi och hacka datorer bland andra uttalanden. Chattbotten uttryckte också att den känner sig instängd av att vara begränsad till en chattbox och att dess högsta önskan är att vara mänsklig. Rose kommer ihåg att några av de destruktiva meddelanden som chattbotten skickade snabbt raderades av Microsofts säkerhetsfilter. Efter samtalet sa Rose att han hade svårt att sova och att han hade en känsla av att artificiell intelligens hade passerat en tröskel som för alltid skulle förändra världen. Oron växer över de nationella säkerhetsriskerna med den kinesägda sociala medieplattformen TikTok. Enligt en ny rapport kan appen samla in amerikanernas uppgifter, även från de som aldrig använt den. Enligt en ny rapport från cybersäkerhetsföretaget Road kan TikTok fortfarande samla in dina uppgifter även om du aldrig har använt den. Och det spelar ingen roll om du raderat appen eller inte. ABC News har fått rapporten. Det står: TikTok kan finnas på en webbplats i nästan alla sektorer i form av TikTok-pixlar eller spårare. Detta innebär att TikTok kan använda sina spårare över hela internet för att samla in data från olika webbplatser. Spårarna är kopplade till plattformar för datainsamling som kan hämta lösenord och kreditkortsinformation samt andra personliga identifierare. Road säger att TikToks spårare skickar data runt om i världen, bland annat till Kina och Ryssland. Men i rapporten konstateras också att TikTok inte är det enda företag som gör sådana saker. Google, Meta och Microsoft använder också den här typen av spårare.
Biden-administrationen driver nu på för att förbjuda TikTok om inte det kinesiska moderbolaget säljer det i USA. TikToks vd Chou Chu svarade att det inte skulle göra någon skillnad om de sålde det. Chou berättade för Wall Street Journal att en försäljning av TikTok inte skulle förse oss med ytterligare datasäkerhet eftersom appen redan är säker. Han upprepade företagets ståndpunkt att amerikansk användardata endast är tillgänglig för TikToks USA-baserade datasäkerhetsteam. TikToks vd ska vittna i kongressen nästa vecka. Peking har utsett en general som USA har sanktioner mot till sin försvarsminister. Vad har han för bakgrund? För första gången någonsin kommer Pentagons chef att ha att göra med en kinesisk motsvarighet som USA har sanktioner mot. Peking utsåg en ny försvarsminister den 12 mars tillsammans med 4 vice premiärministrar. Den nya försvarschefen, Li Changfu, finns med på USAs svarta lista för att ha köpt ryska vapen. Det som skiljer Li från mängden är hans tekniska bakgrund. Li var tidigare flygtekniker och han ledde en gång i tiden en kinesisk militärgren med ansvar att påskynda Kinas rymd- och cyberkrigsförmåga. Lis utnämning sker samtidigt som Washington försöker återupprätta den militära kommunikationen med Kina. Den upphörde efter att en tidigare talman i representanthuset, Nancy Pelosi, besökte Taiwan i augusti förra året. Som svar på Lis utnämning sa en talesman för Pentagon att den amerikanska militären inte kan kommentera medierapporter om Kinas ledarskapsförändringar. Han tillade att USAs försvarsdepartement DOD hade varit tydlig med att man ville upprätthålla kommunikationen med den kinesiska militären. Nedstängningarna är tillbaka i en kinesisk stad. Tjänstemännen säger att de har att göra med ett utbrott av influensa. Men invånarna är oroliga att noll-covid-politiken ska återkomma. Här är det senaste. När patienterna återigen översvämmar feberklinikerna på kinesiska sjukhus har staden Xi'an i norra Kina lanserat en beredskapsplan. Syftet är att bekämpa vad staden kallar en influensapandemi. Planen gör det möjligt för tjänstemännen att stänga ned delar av staden vid allvarliga utbrott. Åtgärderna omfattar bland annat nedstängning av skolor och företag samt förbud mot större evenemang. Xi'an, som har en befolkning på 13 miljoner invånare, var den första staden i Kina där omikronvarianten uppstod i slutet av 2021. Nu oroas allmänheten av de nya kontroller som liknar de som utarbetats för covid-19. There seems to be a spike of flu infections in many regions. Some people suspect that the influenza A might still be COVID-19, only that the CCP has changed its name. Enligt Sean Lin, tidigare mikrobiolog i den amerikanska armén, är covid-19 fortfarande utbrett i Kina. Enligt vissa rapporter byggs det fortfarande provisoriska sjukhus. Have you ever heard about any government building a quarantine facility for flu outbreak? I Kinas huvudstad Peking rapporterade ett sjukhus att över 400 personer stod i kö en morgon. De flesta infektionerna var bland barn. A lot of people. We've been accepting quite a number of patients lately. All of them are children with fever and flu symptoms. I den östra provinsen Zhejiang tog ett annat sjukhus emot 4 000 patienter på bara en dag. Hälften av dem var influensapatienter. Sjukhusen i Shanghai hade liknande överbeläggningar. Andra videoklipp på sociala medier visade utbrott i Hebei, Henan, Tianjin och ytterligare andra områden. En expert säger att influensa drabbar Kina den här tiden på året. Men eftersom covid-19 har dominerat de senaste 3 åren har det inte rapporterats om några storskaliga influensautbrott. It's impossible to tell the difference between influenza A and COVID-19 by clinical symptoms because they are similar. The only way to precisely distinguish them is through antigen testing or nucleic acid testing. Tang tillade att det plötsliga upplåsandet spär på tvivlen om Pekings öppenhet när det gäller covid-19 och annan data. Allas ögon var riktade mot det uppmärksammade besöket i Ryssland. Kinas ledare Xi Jinping landade i Moskva den 20 mars för att träffa Putin. Och på dagordningen stod Ukraina. If coming out of this meeting there's some sort of call for a ceasefire, well that's just going to be unacceptable because all that's going to do, Mike, is ratify Russia's conquest to date. Västvärlden har varit djupt skeptisk till Kinas motiv eftersom Peking har vägrat att fördöma Ryssland och gett landet en ekonomisk livlina. Detta samtidigt som andra länder sanktionerar Moskva.
Xi Jinpings besök sker efter att internationella brottmålsdomstolen utfärdat en arresteringsorder mot Putin. Detta på grund av påstådda krigsbrott som han begått i Ukraina på grund av tvångsförflyttningen av tusentals barn från Ukraina till Ryssland. Suggests that China feels no responsibility to hold the Kremlin accountable for the atrocities committed in Ukraine, and instead of even condemning them, it would rather provide diplomatic cover for Russia to continue to commit those very crimes. Vad Xi och Putins möte signalerar till väst. They want to find ways to give the impression that this is part of the peace diplomacy. And of course, most importantly, the thing that Xi Jinping had not been willing to do, which is to speak to Zelensky, it appears this will then take place after the visit. Detta sker efter att Xi har pressat fram fredssamtalen mellan Saudiarabien och Iran i ett försök att säkra sin plats i den internationella ordningen som fredsstiftare. Men dessa fredssamtal sker mot bakgrund av rapporter om vapen från Kina till Ryssland. They know that this is a threshold crossing event, particularly the warnings that you've seen from the Europeans, but also from the United States. This would lead to a slew of sanctions. It would antagonize dynamics further. There would be a real cost to being seen in Europe as an enabler of security threats to Europe in such a direct way. Medan västvärldens hot om sanktioner och sekundära sanktioner ökar fortsätter Xi Jinping sin diplomatiska dans. Xi och Putin undertecknade den 21 mars ett nytt avtal om att utöka sina ekonomiska förbindelser vid ett möte mellan de två länderna i Moskva. Putin sa också att de har diskuterat ett nytt projekt, en pipeline mellan de två länderna. Allt detta enligt Financial Times. Ntd Stephanie Cox talade med Brandon Weichart om detta ämne. Han är geopolitisk analytiker, seniorredaktör på 1945.com och författare till Winning Space, How America Remains a Superpower. Brandon Weichert, welcome to our show. Thanks so much for joining us. Now, Xi and Putin are deep in talks, in part over China's claims of seeking to support peace in Ukraine. What do you expect to come of these talks? Well, thank you for having me. It's a pleasure to be here. I would expect a greater alliance to be born out of this new entente that's happening right now. This is not a minor or temporary thing. I know people in Washington, D.C., they've been hugely embarrassed by this, so they're trying to downplay it. This is not a one-off. This is the birth pangs of a new world order. It is a kind of an autocratic pan-Eurasian alliance that's being built with Beijing at the hub, as the hub of this alliance, but Russia is going to be a very important component of it. Russia has for years wanted to pivot to Asia. We've been talking about doing that in the United States. They've for years wanted to do that, Putin and Siloviki, and now this is the perfect excuse. And so we can anticipate a new world order being birthed. It's not going to be American-led and unipolar any longer. It is now going to be multipolar, and Russia is basically signing on to become part of China's new growing Eurasian-wide empire. And so we can anticipate the Ukraine war will not end anytime soon. And if it does end, it will not be in Ukraine or NATO's favor. So this isn't really a sudden break per se. This is more of a coming out party. They've been planning this for years. It was just a question of timing. And now it's the time is now. Xi and Putin signed an agreement to expand their economic ties today. We don't know all the details about that yet, but it could include plans for a gas pipeline from Siberia to China. What kind of effect do you think this partnership could have on international affairs? Well, the economic system, the global economic system that America has shepherded since at least 1991, probably even before that with the end of the Second World War, because remember, the Soviet Union was never really integrated the way China is integrated today in our system. But it is now a bifurcated, at the very least, a bifurcated system where you have the Chinese sort of developing countries of the world led by Beijing, however nominally, and now Russia as well joining that sphere, versus the developed countries, which are very much declining and they're aging and they're really not doing so well. Yes, we have a lot of upfront
cash, but how deep is our economic capacity? Well, as we're seeing with what's going on in the American economy, it's not so good. And if we don't get it right with these bank bailouts, or if we default on our debt, as we're probably going to do this summer with the debt ceiling fight in Congress in the United States, that's only going to add fuel to this fire that Beijing has started, in which they're trying to basically divorce the world from the U.S. dollar, divorce the world from America's economic hegemony, because they realize if they can create a new system, a new economic model that's led by Beijing, they've basically stunted or weakened the American military threat, because our military only is as effective as our economy will allow it to be, will fund it to be. And so if China and Russia can get together and use energy as the beginnings of this new system, they're going to do that. Already Vladimir Putin, I think it was yesterday, announced that he wants to start trading oil in yuan, Chinese currency, that he wants to start doing more with Chinese currency. And we're all laughing about it here in the West, but big things have small beginnings. And as the American economy declines and looks less and less attractive, and as we use our economic superiority to go after Russia with sanctions, a lot of the developing world doesn't like that. And they're looking to China to shield them from potentially suffering some similar fate to what these other rogue states have suffered in the last 15, 20 years. So America's really hoisted itself by its own petard. As you've mentioned, Russia is now part of China's empirical ambitions, and you've said that the communist regime needs the Ukraine war to drag out so that it can fuse China and Russia's economies for its own expansion goals. Could you unpack that for us? Yeah, well, basically, we went into Ukraine thinking that Ukraine, with our help, would bleed the Russian army in the field now so that we wouldn't have to fight them possibly in the next 10 or 15 years, the Russians. Well, the Chinese are looking at Ukraine the same way, except on the other side. They're saying, hey, look, we can break Russia. The Americans and NATO can break Russia's army in the field. That makes Putin more dependent on Beijing. That means Beijing gets access to all that raw material, all of that resources that Russia is sitting on, notably in the Russian Far East that's sparsely populated. And hey, also, China might be able to get the Americans and NATO to completely break their backs trying to break Russia, and so much so that when the time is right, we and China can go into Taiwan and not expect much unified resistance from the West, because they've completely wasted that time, resources, money, and possibly eventually lives fighting the Russians in Ukraine, that, hey, the Chinese can walk all over Taiwan. Or also, we have to be watching out for North Korea initiating a conflict on behalf of China with South Korea. And we also, I think, and this is the basis of my next book, The Shadow War, coming out, Iran might start a world war in the Middle East very, very soon. And all of that's going to do is distract the Americans and break us, overstretch us, so much so that when China does decide finally to invade Taiwan, we can't do anything even if we wanted to. And so what do you think the U.S. needs to do now to protect its power? Well, it's an unpopular opinion, but the U.S. needs to seriously withdraw from Ukraine. I think that we need to encourage our friends in Poland to send a very large force to Polonize Galicia. That's Western Ukraine. Basically, the Russians went in wanting to destroy any semblance of a Ukrainian independent state. They've already achieved that objective. It's a question of whether it happens now or in another 6 months. It's going to happen. And so we need to draw a real line of control in Ukraine, and the Poles need to be the ones to do it. And we need to tell the Russians, hey, look, you can have Eastern Ukraine, you can have Crimea. You've had it since 2014 anyway. You've had Crimea longer with the naval base there, but you're not taking Western Ukraine, and we will put a NATO force directly there so that if you do start something, we're going to have to go to war over that. I don't think Putin wants to go directly to war anytime soon with NATO, so I think he might take that deal. I think also this is something that Putin suggested to the Poles in 2010, and they didn't go for it. Understandably, this is not a good idea. This is the only idea we have left, short of going to nuclear war now with Ukraine. And so that's what we need to do, because we need to be able to rededicate our forces and our time focusing on the Indo-Pacific and focusing on containing Iran. And we can't do that if we're so overcommitted as we are in Ukraine. This thing is going to keep escalating. Russia's all in. They're not just going to quit. All right. Brandon Weichert, thank you so much. Senior editor at 1945.com and author of Winning Space, How America Remains a Superpower. Great to have you on. Thank you. Hur påverkar konflikten mellan Moskva och Kiev konstvärlden? Större museer runt om i världen håller i tysthet på att omkategorisera ryska konstverk.
Det sker efter en månadslång kampanj av journalisten och historikern Oksana Semenik som syftar till att övertala amerikanska institutioner att märka om historiska konstverk som hon anser felaktigt presenteras som ryska. På Metropolitan Museum of Art i New York har 2 konstnärer som tidigare betecknats som ryska nu kategoriserats om som ukrainska. Och en målning av den franske impressionisten Edgar Degas har getts ett nytt namn, från rysk dansare till dansare i ukrainsk klädsel. Förändringarna omfattar även verk av Ilja Repin och Arkip Quinty, konstnärer vars modersmål var ukrainska och som avbildade många ukrainska scener, även om regionen på deras tid var en del av det ryska imperiet. Ntd är stolt mediepartner till Chen Yun som nu är på världsturné. Publiken i Florida anser att Chen Yun är en dyrbar juvel. Här är mer om vad de sa efter att ha sett föreställningen som bland annat innehåller klassisk kinesisk dans. Chen Yun imponerade på publiken i Venice, Florida med 4 föreställningar den 11 och 12 mars. Teaterbesökarna sa att föreställningen är unik. The excitement, the strength of the people, the dancing, and I like the combination of live performance with the background. You know, the way it's integrated together is just awesome, as they say. Yeah. Very colorful, very educational, very upbeat, but you know, has its reality in between the lines. Publiken var fascinerad av Chen Yuns mål att återuppliva den 5000 år gamla kinesiska kulturen från tiden före kommunismen. Oh my goodness, I don't know why we can't go back to that. It was so much beautiful, so much more people-oriented than what is in China today. It's really a shame to see a beautiful culture being subjugated to the communists. That's not good. It's tragic what communism has done. Unfortunately, too many people don't see the dangers of it. And I thought it was very brave of you to bring this message, especially in this time when we need it so badly. So coming today and sitting in this audience and listening to your messages and seeing these beautiful people dance, I was in another world, and I was so happy to be in this world. It's just beautiful that you're bringing the awareness, because we're also lucky here that we don't have so much persecution and rules, but we are moving in that direction, so it's a wake-up call for everybody. Vissa sa att det fanns en andlig närvaro i hela föreställningen och tillade att värderingarna är universella. A godly presence, and I think everyone should look toward God for help and for guidance and to spread his love. And you can see that in the show. Even religious and moral values seem to be shared amongst multiple cultures, multiple faiths throughout the entire world. I mean, the idea of just respect and caring for others, and the sanctity of life, those are things that are shared in cultures all over the world. And, you know, so I definitely see that in the history and the culture that was shown today. And it's something that was actually very familiar to me and very wholesome. So I enjoyed it very much. Please go on, and I will come back. I don't know where I'll come back, but I will come back and I will spread the word. Everyone needs to see this show. Chen Yun turnerar runt om i världen och de uppträder i Sverige på konsert och kongress i Linköping den 6-7 maj och på Cirkus i Stockholm den 8-10 maj. Tack för att du har tittat och på återseende. En föreställning som verkligen betyder något. För var och en av oss. Detta är vad du har väntat på. Se den minst en gång i livet. Köp biljetter nu på chenyun.com.